jobbigt det här. Jag är politik. Jag är politik. Jag ska. Jag vet inte. Vad heter det? Jag vet inte. Nej, okej. Vi var allt för idag. Nästa kan vi inte av det var allt. Ska vi se det? Den filmen, vad det blev för film? Här är den. Vad ska jag? Du säger ingenting. Jag vet inte. Vänta. Vi kommer strax. Nej, pappa. Aj. Vi ska bara börja om. Så, det var 25 sekunder.